Varmt välkomna till ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Dagens avsnitt kommer handla om Volkswagen Golf. Och inte bara den senaste generationen eller senaste versionen som ni kan se här till vänster om mig, utan även en liten historisk återblick till lite äldre generationer av Volkswagen Golf som ni kan se här bland annat till höger om mig. Men fokus kommer ändå ligga på den senaste versionen av den senaste generationen, det vill säga generation 8 som ni ser här till vänster om mig. Och specifikt kommer vi titta på Golf GTE, alltså laddhybriden, som nu har fått en utökad räckvidd på enbart el på upp till 130 kilometer. Ganska signifikant förbättring och en ganska imponerande sträcka. Men som sagt, vi har även här möjlighet att titta på lite äldre generationer, för i år är det faktiskt 50 år sedan Golfen började produceras. Och vi kommer titta på vad som har förändrats här genom åren och genom generationerna. Hur har Golf egentligen utvecklats? Så med dessa ord så säger vi, häng med oss på denna provkörning och djupdykning om Volkswagen Golf. Innan vi går vidare med dagens djupdykning här om Volkswagen Golf så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner, glöm då inte att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder att klicka på knappen här bredvid videon, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss. Och det hjälper er med två saker. Nummer 1, ni missar aldrig när vi lanserar en ny video på kanalen. Och nummer 2, det här är det bästa sättet att visa ert stöd för oss. Men nu tillbaka till dagens djupdykning om Golf. Och låt oss då titta lite närmare på den här bilen, Golf generation 8.5. Och vad är det som har förändrats? Om vi börjar här på utsidan så kan man kort sammanfatta det med kanske egentligen inte så mycket. Men vi kan peka på några detaljer som har faktiskt förändrats. Och vi börjar här med själva emblemet. Det har faktiskt blivit belyst. Och det kan man inte se just nu när bilen är avstängd, men det är belyst. Och det finns även en liten remsa här, en ljusremsa som är också nytt. Den stora förändringen är egentligen strålkastarna. Inte nog med att de har blivit lite mer slimmade, så har vi även möjligheten att konfigurera bilen med EQ Matrix LED strålkastare. Något som vi känner igen från andra bilar i Volkswagen-gruppen. Men det är som sagt ett tillval. Och slutligen, stötfångaren. Den har blivit lite tydligare, lite mer aggressiv, lite sportigare och lite mer framhävt. Och det syns verkligen att det här är en lite mer aggressiv och kaxig bil jämfört med sin föregångare. Men det är i princip de förändringarna som har skett här i fronten på bilen. Då har vi ställt oss här bak på bilen. Då kan ni kanske undra, varför tittar vi inte på bilen från sidoperspektivet? Jo, för att där är verkligen skillnaden mellan generation 8 och 8,5 verkligen minimala. Däremot så kan vi nämna två parametrar som är bra att känna till när det kommer just till bilens dimensioner. Längden den är 428 cm och vikten, i alla fall bensinvarianten i grundutföraren, är på ungefär 1380 kilo. Lägg dessa två parametrar på minnet, för dessa två kommer vi nämna senare i videon när vi tittar på de tidigare generationerna av Golf. Här bak då, vad har förändrats? Ja, inte så mycket, ännu mindre än jämfört med fronten. Men det finns en faktiskt väldigt snygg detalj som har förändrats, och det är bakljusen. De har fått lite mer av en 3D-design här på bakljusen, i alla fall själva lyktorna, man kan säga så. Och det ser verkligen väldigt mycket mer modernt ut och sofistikerat. Så en väldigt lyckad men diskret facelift kan man säga här på generation 8,5. Då har vi hoppat in här i GTE:n och nu kan vi titta och se vad som har förändrats här i version eller generation 8.5 jämfört med generation 8. Och den stora förändringen är infotainmentsystemet och skärmen. Dels så har själva skärmen blivit större, den har kommit lite högre upp och så är det ett helt nytt system som sitter här i. Som delas bland annat med nya Passat och nya Tiguan som vi provkörde gjorde vi inte. Men vi tittade på de bilarna för nästan ett år sedan, och vill ni se den genomgången med de två bilarna så kommer det säkert en länk här ovanför. Men det är i princip den stora förändringen här i generation 8,5. Några andra detaljer är att här går det att styra temperaturen. Den funktionen har blivit bakgrundsbelyst nu så att det är lätt att hitta. Och en annan stor förbättring i alla
bilar av generation 8,5 så har man fysiska knappar på ratten. Tidigare så fanns det touchvarianter som inte alls funkade så bra. Men här är något väldigt positivt, för det här visar ju att Volkswagen lyssnar på sina kunder, tar till sig feedbacken och genomför de förbättringarna som behövs. Och egentligen, ja, det är egentligen de stora förändringarna som är värda att nämna här på insidan av nya Golfen. Och allt beror på vilken generation man är van vid. Är man van vid 8, ja men då är det inte så mycket som har hänt. Jämför man med 7, ja då är det kanske lite mer som har hänt. Som sagt, skärmen och infotainmentsystemet är den stora förändringen även där. Den har flyttats uppåt, den har blivit mycket större, en helt ny mjukvara. Och det har rensats på en massa knappar och reglage här vid centerkonsolen. Och allt har blivit lite renare och lite mindre. Speciellt växelväljaren här som har blivit väldigt liten här i generation 8 och 8.5. Men så var en vanlig växelväljare egentligen i generation 7. Men det som är bra med Golfen är att man vet verkligen vad man får. En robust och stabil bil som egentligen presterar enligt förväntningar, och man vet exakt hur den kommer att vara även i kommande generationer. Vi kan förhoppningsvis lägga en väldigt trevlig layover här när vi pratar om sätena, för här har vi verkligen en hint till historiken med de här rutmönstrade sätena som vi har här i GTE:n. Väldigt, väldigt snyggt gör det sig här i bilen, och man påminns också om historiken från Golfen. Ja, det är i princip de sakerna som har hänt här och värda att nämna på insidan. Då har vi hoppat in här i GTE:n nutid, generation 8.5. Och man känner direkt att det är en bekant känsla här inne i kupén. Och en väldigt trevlig bil. Jag har precis kommit upp till lite kurvigare vägar. Och nu är vi i komfortläget, men om jag snabbt skiftar över till sportläget, trycker på lite, ja, då finns ju kraften där, 272 hästar. Men prestanda på papper är en sak och prestanda i verkligheten är en annan sak. Och just i det här fallet så är det ändå en bil som kan köras rätt ordentligt. Men man måste ändå komma ihåg att det är ändå en bil som väger en del. Ungefär 1,6 ton vill jag minnas att den väger. Så det känns. Och 272 hästar, det är faktiskt mer än den senaste versionen av GTI. Men om jag skulle välja mellan de två och skulle vilja ha den sportigaste bilen, så skulle jag nog ta GTI som då väger lite mindre. Det finns därutöver faktiskt en prisskillnad mellan dessa två, där GTI är ett bra antal 10 000 kronor dyrare än GTI. Som man kan lägga då på bensinpengar istället. Vi pratade om i introduktionen att räckvidden på el här i GTE:n har förbättrats ganska så ordentligt. Från ungefär 60 km i föregående generation eller halvgeneration till ungefär 130 km. Jag skulle ändå vilja påstå att majoriteten av svenskarna kan ju ta sig i den vardagliga körningen på enbart el i en sån här Golf då. Så på så sätt en väldigt kompetent bil som både har en bra räckvidd på el, man kan köra en bil inte man så vill. Vill man köra lite sportigare, nu är jag såklart inne i sportläget igen när det blir lite kurvigt, och då kan man verkligen dra på ganska ordentligt här. Så ja, en väldigt bra allrounder om man kan säga så. En Golf ska ju vara väldigt förutsägbar på ett positivt sätt. Man vet vad man får, och det ska vara ändå, jag tror att de kallar det för prisvärd mobilitet. Och det gäller väl nästan alla Golf-varianter, men mer om det lite senare. Jag vet inte riktigt om GTE:n klassas i det här påståendet prisvärd mobilitet fortfarande med det priset som den har. Men mer om priser kommer vi berätta lite senare här i avsnittet. Och berätta vad vi ser, vad den faktiskt matchar det påståendet och vad den inte gör det. Men det är ändå bra tryck i den här bilen. Men den är väldigt ombonad, och kanske är det för att vi precis har kört de äldre generationerna av Golfen och andra generationer av Golf GTI, där man
Det är en helt annan känsla. Det är en helt annan feedback från bilen. Här är allt nästan så att man har lagt ett lager vadderad bomull runt allt här. Ljudet, känslan, styrningen. Det är en annan känsla i den här bilen. På gott och ont såklart. Väldigt mycket är ju bra här i den uppdaterade generation 8.5 som vi sitter i. Men det finns en sak som jag kanske har en åsikt om, och det är, sitter man riktigt lågt som man vill sitta när man kör lite sportigare, då kan man tycka att den här större infotainment-skärmen som har kommit nu i 8.5 sitter kanske lite väl högt och är kanske lite väl stor, att den distraherar lite från vägen eller från sikten över vägen. Det är mest en detaljkommentar, men det känns som att det är rätt vanligt att tillverkare lägger infotainment-skärmen alldeles för högt upp för att sedan i kommande generation sänka den lite längre ner. Så låt oss se om jag kommer ha rätt här i det jag förutspår här, att i nästa generation Golf 9 antar jag då, att skärmen kommer sjunka lite längre ner. Nu sitter vi i 7:e generationens Golf. Men det är egentligen inte därför vi sitter i den här bilen. För att det här är en GTI Club Sport. Och den kan man köra så här roligt. Det är helt otroligt vilken bil det här är. Man har verkligen tagit bort all onödig vikt. Och då har man egentligen det roligaste man kan få i en Golf. Helt otroligt rolig bil. Skalstolar. Extremt bra stöd här åt sidorna så man sitter fastklistrat. Manuell låda. Hela golfbolles variant på växelspaken. Och så kör man. Just nu är vi i... Se vilket körläge körläge. Det heter inte sport här, det heter race. För att det är så det känns jämfört med en vanlig GTI, man kan säga så. En helt annan nivå. Så det här är, om man vill verkligen maximera känslan och sportigheten i en Golf, då ska man ha en GTI Club Sport. Enda problemet är att det bara tillverkades, tror jag kan läsa här nere, 400 stycken. Och vad vi har hört så hamnar 5 i Sverige, och det här är den enda egentligen som ägs av Volkswagen Sverige. Så vi har väl turen att kunna få provköra den här idag. Men vilken bil det här är. Så mycket körglädje. Ja, jag låter nästan ljudet och mitt leende tala för sig självt när vi får lite mer utrymme här till bilarna framför. Vi har förflyttat oss till år 1974. Det här är alltså den första generationen av Golf Mark 1. Och den står såklart i centrum i år när det är 50 år som modellen Golf fyller. Och oj, vilken otrolig bil. Så pass mycket känsla i den här bilen. Så pass mycket annorlunda. Det måste nog erkänna att det här är nog en av de äldsta bilarna jag själv har kört. Men vilken otroligt charmig bil det här är. Fantastiskt. Och nu precis när vi hamnar i lite av en bilkö, då kan vi snabbt skifta över till kuriosa om den här bilen. Det här var alltså ersättaren till Bubblan. Så en väldigt viktig bil för Volkswagen. Och det var viktigt att den här bilen skulle bli väldigt bra. Och därför tog man in en speciell designer. Nu får ni ursäkta mitt uttal, men italienaren Giorgetto någonting hette han. Och det sägs att Volkswagens ledningsgrupp gick på en bilmässa och hittade 6 stycken bilar de gillade designen på. 4 av dessa var signerade just denna italienare på G. Så det var kanske inte konstigt att han fick arbetet att designa den här första generationens Golf. Och det var inte bara designen som var viktig, utan det var även att den skulle vara uthållig och hållbar. Så därför testade man faktiskt bilen med att köra den från den nordligaste delen av Nordamerika till den sydligaste delen av Sydamerika. Och uppenbarligen så klarar den väldigt väl, för att nu finns den här med oss.
Lite om mått, för det har varit lite av ett tema här under dagen när vi har tittat på de olika golfvarianterna. Den här bilen mäter, om jag läste rätt, så mäter den 380 cm, vikt på ungefär 800 kilo. Så att det är verkligen en liten bil, en lätt bil och en bil med väldigt mycket karaktär och känsla. Nu har vi hunnit köra ganska många olika generationer av Golf. Ska se om jag kommer ihåg det rätt. Det här är första generationen, vi körde andra generationen, sjunde generationen och generation 8.5. Är det här min favorit? Nu kommer jag göra en hel del upprörda. Det är det nog inte. Den är nog lite tidig för min smak. Det är lite för analogt och för mycket känsla i den här. Jag hade nog valt den andra generationen, där Golf GTI som vi körde. Men det är ändå en fantastisk bil. Det är svårt att inte hoppa in i den här bilen med ett stort leende på läpparna. För det är en bil på riktigt. Och man kan nästan säga att dagens moderna bilar, det är transportmedel från punkt A till Ö eller A till B. Det här är en bil med karaktär som ger ganska mycket mer känsla till den här resan från punkt A till B. Vi står här i körningen här i Södertälje och just nu är det faktiskt, alla är på väg hem så det är väldigt mycket köer och sånt. Så vi kan fortsätta med kuriosan. För det här var också en väldigt viktig bil och det var mitt i ett skifte för Volkswagen där man gick från främst bakhjulsdrivna bilar till framhjulsdrivna bilar som den här Golfen då är. Så det var på så sätt en väldigt viktig bil och kanske också en ganska kontroversiell bil. Så de personerna som var med då kan säkert tänka sig och förstå hur skiftet känns nu när man går mer och mer mot elektrifiering och liknande. Så väldigt intressant att man tar fram den här bilen just idag och i år när det är 50-årsjubileum, när man verkligen påvisar en revolution mitt under en annan revolution, om man säger så. Så spännande att dra paralleller och människors reaktioner till ny teknik i olika tider. Hur var det då med den prisvärda mobiliteten och priserna? Ja, nya Golfen med 1,5 liters bensinmotorn har ett grundpris på drygt 313 000 kronor, vilket får anses vara prisvärd mobilitet. Detsamma gäller den sportiga Golf GTI med ett pris på drygt 397 000 kronor. Däremot har priset på Golf GTE, laddhybriden, hamnat lite väl högt på drygt 518 000 kronor.